Hej och välkomna till nypremiären av ekonomi- och finanskanalen EFN. Vi är jätteglada att vara tillbaka. Det har putsats, fejats och dammats här i vår studio. Och programledarna är nu på plats för att ge er dagliga sändningar med intervjuer och analyser. Och vi drar oss heller inte för att också ha program som belyser ekonomi ur helt oväntade vinklar. Nu är klockan 11.30. Varsågoda, här är EFN direkt. Bioteknikbolag rasar efter besked om ny emission. EKN garanterar krediter till afrikansk skandalgruva. Varmt välkomna till EFN direkt, det är onsdag den 13 mars. Nu står det klart att Donald Trump samlat ihop tillräckligt med röster för att bli republikanernas presidentkandidat. USA-valet äger rum den 5 november. Så börsen. Stockholmsbörsen handlas runt nollan där industribolaget Nibe sticker ut med en nedgång runt 3%. Tyska DAX ligger också runt nollan och Londonbörsen är upp 0,16%. Statliga EKN har gett koppargruvan Kamoa Coppers i Kongo Kinshasa kreditgarantier på nästan 2 miljarder kronor. Detta har inneburit att Sandvik och Epiroc kunnat sälja utrustning till gruvjätten. Kamoa Coppers har tvingat 1300 människor att flytta på grund av byggandet av gruvorna. Detta rapporterar TV4-programmet Kalla fakta. Omsorgsbolaget Ambias största ägare ACT Holding, som kontrolleras av Triton, har sålt 7,7 miljoner aktier i bolaget till svenska och internationella investerare. Bioteknikbolaget Oncopeptides har beslutat att genomföra en fullt garanterad nyemission om cirka 300 miljoner kronor. Aktien är just nu ner cirka 11%. Även fastighetsbolaget Catena gör en riktad nyemission. Bolaget tar in 2,1 miljarder kronor och aktien stiger runt 1%. Det var allt från nyheterna, men stanna kvar för nu ska vi prata världsekonomi och påverkan på börsen tillsammans med ekonomijournalisten Niklas Ekdahl och programledare Magdalena Kowalczyk. Varmt välkomna hit! Tack så mycket! Tack. Ni är ju båda aktuella med gamla och nygamla format här på EFN. Men just nu så ska vi prata lite grann om det makroekonomiska läget som vi befinner oss i. Och vi måste ju börja med Ryssland, Rysslands krig mot Ukraina som har pågått nu i över 2 år. Och Ryssland har, eller väst har satt in sanktioner mot Ryssland. Men Niklas, hur effektiva har de här egentligen varit? Ja, Rysslands civila ekonomi är ju körd i botten. Rubeln har i stort sett halverats mot dollarn på grund av mindre export. Och det är ju ett kvitto då på att de här sanktionerna biter. Och du vet, etiketten Made in Russia, det var ju typ ingen som hade sett före kriget. Och nu lär vi dessvärre aldrig få se den, tror jag. För att Putin, han har ju satsat på att gå i Stalins fotspår, kan man säga, med paranoia och pansardivisioner istället för Gorbachevs fotspår, han som åtminstone försökte reformera och öppna den ryska ekonomin. Mm. Men det behövs ju mer sanktioner, och en stor grej som diskuteras nu, det är ju att man skulle ta avkastningen på frusna ryska tillgångar utomlands och skicka direkt till Ukraina, och det är en bra idé. Mm, och Ryssland har ju lite grann ställt om och blivit mer av en krigsekonomi. Verkligen, det är det de har lyckats med då. Men och de har ju lyckats med att också fortsätta att exportera både olja och gas. Vilka är länderna som köper? Ja, på västra halvklotet så är det ju framförallt Turkiet som är då i desperat behov av rabatter och inflationsbekämpning. Och det är kanske en bortglömd faktor bakom det här strulet kring Sveriges NATO-ansökan, att Erdogan, precis som Orbán i Ungern, liksom spelar på både svart och rött, så att säga. Mm. Men annars är det förstås Kina och Indien som har köpt mycket rysk energi. Indien är under mycket press från USA att lägga av med det här, så de har dratt ner en del. EU har ju däremot mirakulöst lyckats ställa om då. Man köpte ju nästan hälften av sin naturgas via rysk pipeline före kriget, och nu har man kommit ner under en tiondel. Så det är ändå en framgång.
Magdalena, du är ju ny programledare här på EFN för EFNs börsprogram Börslunch. Stämmer. Vad har vi sett för effekter av kriget mot Ukraina på den svenska börsen? Ja, förutom det uppenbara då, ruset i Saabs aktie, så har vi sett flera bolag och branscher lyfta sedan krigsutbrottet. Vilket vi självklart kommer att adressera inom ramen för Börslunch. Och som en effekt av Rysslands krig mot Ukraina så har ju Sverige då valt att gå med i NATO. Det här påverkar ju såklart Sverige och svenska medborgare. Men Niklas, hur påverkar det just svensk ekonomi? Det stora klippet är ju säkerhetspolitiskt snarare än ekonomiskt då. Och de verkliga vinnarna här kanske är Baltikum snarare än vi själva, eftersom Sverige då har den mest strategiska strandtomten vid Östersjön, så att säga. Och det ger ju Sverige tillbaka då en roll som vi hade på 1600-talet när vi var liksom skyddsmakt åt Estland och Lettland. Det kan bli ganska dyrt det här. Sen den direkta påverkan som du var inne på när det gäller ekonomin är ju kanske försvarsindustrin då, att det kan bli mer export, samarbeten, eventuellt uppköp och så. Men det blir också hårdare konkurrens och vi hade ju också en pitch på ett sätt i det här med alliansfriheten nu när världen delas upp i två konkurrerande block, att vi kunde sälja JAS till exempel då till Brasilien och Sydafrika. Så att det är ett annat landskap och inte helt glasklart vad det betyder. Det blir helt klart en omställning. Ja. Vi måste byta ämne. Vi har ju det amerikanska valet som äger rum i november och nu står det ju klart att det blir Biden mot Trump. Men ser ni några överraskningar här, Niklas? Alltså det är ju en returmatch som typ ingen vill ha mellan två sega gubbar, kan man säga, även om de är sega på olika sätt då. Skulle valet hållas idag skulle ju Trump antagligen vinna, men det kan hända väldigt mycket på 240 dagar och Biden vaknade ju till lite häromdagen med ett starkt sånt här State of the Union-tal. Så det han behöver nu är väl fred i Gaza, lite ordning på den här gränsen mot Mexiko och helst lägre matpriser och räntor då. Man kan ju åtminstone drömma om att det här amerikanska kulturkriget och politiska förfallet har liksom pikat med Trump. Och Trump har ju även de där utredningarna mot sig. Ja, 91 åtalspunkter. Exakt. Så att det borde ju ligga om i fatet så småningom. Mm. Men Börslunch har ju premiär idag, men det har även ditt program Svart svan, vit svan. Berätta, Niklas, vad är det här för något? Ja, den svarta svanen är ju en slags vetenskapsteori då om fenomen som vänder upp och ner på det förväntade. Och då ska vi försöka spana globalt, krig och fred, teknik, miljö, hälsa och sådär. Vad är det för överraskningar som kan komma framöver som också kan påverka världsekonomin då? Och redan nästa vecka så ska det snackas om USA i Börslunch, eller hur, Magda? Det är alldeles riktigt. Nog för att vi kan konstatera att presidentval historiskt kanske inte har så stort inflytande på vad som händer på svenska börsen. Men däremot amerikanska räntor. Och Fed kommer med ett besked. Vi kommer inom Börslunch inte bara prata aktiespecifikt, bolagsspecifikt och branscher, utan också lite makro förstås. Så att nästa vecka inför Fed-beskedet så avhandlar vi detta. Det vill ni se. Ja, det vill vi. Men om vi lämnar USA och tar en sista blick på världens näst största ekonomi, Kina. Det har ju varit en krisande ekonomi där, en svag ekonomi med just en krisande fastighetsmarknad. Hur illa ställt är det egentligen i Kina, Niklas? Alltså Kinas ekonomi går ju verkligen uselt, som du säger. Och det har fått förvånansvärt lite uppmärksamhet eftersom det är världens näst största ekonomi då. Börsfall, deflation, folk köper guld istället för att konsumera och investera. Så att Peking har ju både ett inhemskt och ett internationellt förtroendeproblem här som hänger ihop med den totalitära modellen. Så att den strategiska frågan blir ju då om Xi Jinpings järnhårda kontroll har liksom kommit till vägs ände. För att det är ju bara en liberalare politik som kan lösa upp de här knutarna. Men det är stor risk att det blir mer nationalism och aggression istället då. Sydkinesiska sjön, gränstvister med Indien som är en annan kärnvapenmakt och i värsta fall då krig om Taiwan. Och det här är kanske till och med större frågor än både Ukraina och det amerikanska presidentvalet. Det kommer finnas anledning för dig att komma tillbaka och diskutera de här frågorna, för det är ju
väldigt mycket som händer under makroåret 2024. Tyvärr mycket av det. Tyvärr mycket av det, exakt. Men Magda, vad har vi på agendan då för dagens börslunch? Jo, men idag drar vi igång, förstår du, med buller och bång. Men också någonting väldigt tryggt. Vi ska prata svensk verkstadsindustri. Närmare bestämt Atlas Copco och Sandvik. Är ni en extra krydda då med tanke på morgonens besked kanske? Vi kan säga så här, det blir lite snack och väldigt mycket verkstad. Det stämmer. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Och tack till er där hemma som har tittat. Alldeles strax är vi tillbaka med Börslunch.